fasten seatbelts. Geronimo! Ja, mer höger, men inte ta din dräkt här. Det blir... Nej! Åh, oh, Peng! Du är en andra som är här nu. Fan, vad dåligt. Åh, oh, nej. Oh. Jävla onödig omväg där. Alltså. Åh, oh, fan. Skjut! Bengt, vakna till liv. Var? Ja, det håller. Åh, oh, oh, det här. Bengt, ta inte en kanon, snälla. Fan! De där, vi ska... Dra fram, Bengt! Jag ser ingenting. Ja, men för hur kan du missa det där? För att titta åt fel håll. Men jag tittar upp i luften. Åh, herregud. Det är som att den märker, måste jag säga. Du ska ner höger här. Nu är det bara att följa särgen här. Ja, om du kan skjuta här så blir det jättebra. Ja, jag kan skjuta. Ja, fortfarande vänster, Bengt. Vid trädet, dra fram, är någon där, eller en sten. Nej, det var någon där. I höger nu, Bengt. Rikta dig höger. Rikta höger, Bengt. Åh, sådär. Men nu, ja, ja, precis. Så det är inte mitt jobb att spotta saker. Det är du som ska trycka på Q, typ, hela tiden. Jag gör det. Jaha, okej. Ja, bra. Ja, där åkte du förbi en eller moppe. Det gjorde inget. Jag skjuter på han med raketen. Jag kan bara att Poe kan spela in det här, så det är dum idé att sjunga. Just det, fan. Han har en liten linslus. Undrar om man ska dra... Ja, men vad fan, mördare! Vad fan var det? Det var jag ju. Vad fan hände? Vad fan hände? Han bara kom flygande.